Vi har riktkurs eufori för Ericsson. Vi har ett fastighetsbolag som höjer prognoserna och nya utsikter från en AI-jätte. Det är onsdag den 15 oktober. Klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Jag heter Jesper Norberg och vid min sida har jag ingen mindre än Elin Wiker och tillsammans så ska vi guida er genom morgonens nyheter. Ska vi börja med den stora snackisen, Elin? Vi har halvledarjätten ASML som kommer med rapport nu på morgonen. Det ser ut som omsättningen är lite lägre än väntat, men resultatet något över. Outlook 2025 oförändrad, men det snackas en del om utsikterna för 2026. Berätta. Precis, det handlar ju om att man tror att helårsförsäljningen för 2026 inte kommer vara lägre än den under 2025. Och då måste man komma ihåg att när de rapporterade senast då i juli så varnade man för att man inte kunde helt enkelt garantera tillväxt under 2026. Så att det blir ett netto positivt att man kommer med beskedet att man tror att det ändå blir tillväxt under 2026. Kina såg väl väldigt svagt ut och kommer fortsätta vara svagt. Det verkar vara lite blandade röster där också, eller hur? Ja, det är precis. Vi har pratat med en del analytiker nu på morgonen och överlag kan man väl säga att det är väl inte någon jätteoro. Ingenting som överraskar jättemycket, men däremot så är det helt klart så att det är motvind i Kina just nu. Just nu så ser det väl ut som aktien är i stort sett oförändrat. Vi kommer återkomma om det här, det finns mer att läsa på e5.se givetvis. Om vi går tillbaka till Sverige då. Vi har ju pratat, du och jag och Börslunch och alla här, om att vi ser en ljusning för fastighetssektorn. Nu rapporterar på morgonen Emilshus och de kommer med en stark rapport. Det mesta ser ut som att det går uppåt och dessutom en höjd prognos, eller hur? Precis, den var väl uppe då inte så här jättemycket, men ändå det är en positiv signal. Jag tycker att vi har pratat om att det ska gå bra för fastighetsbolagen ganska länge, att stjärnorna står rätt, man har lägre finansieringskostnader, vakanserna kanske har planat ut och att det borde bli bättre, men att vi bara väntar på att aktiemarknaden ska hinna med. Och det kanske är rapporterna den här säsongen som blir sentimentsskiftet. Väldigt, väldigt intressant. Vi har ju flera rapporter från fastighetsbolagen på väg. Vi ska också nämna att laxodlingsbolaget Movi, norska sådant, kommer ett resultat på 112 miljoner euro under Q3, vilket är helt i linje med marknadsförväntningar. Slaktvolym uppgick till 166 1000 dödsviktston, vilket är lite över bolagets egen prognos när de pratar inför Q3. Sen, Elin, LVMH kom efter gårdagens stängning med en rapport som visar på en försäljningsökning på 1%. Men det såg ganska ljust ut ändå, eller hur? Precis, det är Kina som man pratar om har växt till liv igen och det är ju en väldigt viktig geografi eller marknad som man kan säga för lyxsektorn. LVMH är ju spännande. Det är ju den aktie som faktiskt laggat. Vi har sett en uppgång i hela lyxsektorn senaste månaderna med framförallt då Kering och Burberry. Men LVMH har inte riktigt hängt med. Men på det här temat kan jag starkt rekommendera då att vi har skrivit om det här i Finansmagasinet, eller vi, Ellen Hagström, vår kollega, har skrivit om det. Där hon pratar om då baksmällan efter covid, euforin med hur mycket man spenderade och vad som händer nu och vad man ska tro om framtiden. Oerhört intressant, en omåttligt populär aktie också får man väl ändå säga. Vi har lite fler nyheter innan börsen öppnar. Vill nämna att det pratas om minskad politisk oro i Frankrike. Tidigare avgångna och numera nytillträdda franska premiärministern Lecorne har fått en andra chans att försöka driva igenom sin budgetpolitik för att se hur det går. Stort i USA igår, det var flera bankrapporter. Vi hade rapporter från bland annat Citi, Goldman Sachs, JP Morgan och Wells Fargo. Även BlackRock får blandas in i det gänget. Bra rapporter överlag, lite olika kursrörelser. Precis, min känsla var att alla slog förväntningarna, vissa mer än andra. Till exempel Goldman Sachs gick det ju väldigt bra för, men det är ju investmentbanken då som drar upp det hela. Det är lite mer volatila intäkter som är beroende av transaktionsmarknaden. Vi vet att det har varit ganska het på andra sidan av Atlanten, så det drar upp och därför så reagerade väl den aktien inte jättepositivt på det. Sen så kan man komma ihåg att flera av de här bankerna har väl gått rätt bra inför också. Det har de verkligen gjort. Som sagt, Wells Fargo är den som absolut sticker ut. De hade väl lite höjda lönsamhetsmål också, som sagt.
Bra indikation på ekonomin ändå. Vi har en börsöppning nu och vi kan väl titta lite grann på några av aktierna vi har nämnt. Emilshus just nu upp 9% ser jag det som, och LVMH upp dryga 6%. Är det någonting annat du ser som är av intresse? Nej, det tycker jag är spännande. Det talar ju ännu mer för att vi ser det här sentimentsskiftet i fastighetssektorn. Jag tycker det är spännande. Vi har sett väldigt många riktkurshöjningar som du nämnde i början för Ericsson just efter den här jättestarka rapporten igår. Och det var ju en stark uppgång vi såg även då, så att man fortsätter helt enkelt på det spåret. Vi har väl Spiltan också som har rapporterat. Hur går den aktien? Den är ner marginellt. Man meddelar att avkastningen i Q3 var något lägre än jämförelseindex, ner 0,3%. ASML i princip oförändrat marginellt ner. Du nämnde Ericssons riktkurser, det har ju fullständigt sprutat in riktkursförändringar nu på morgonen. Om man nämner några, SEB höjer från 100 till 109, köp kvarstår. Carnegie höjer från 98 till 105, köp kvarstår. Handelsbanken från 85 till 95, behåll. Även utländska firmor som JP Morgan, Jefferies och Barclay har höjt riktkurserna. Den aktien fortsätter upp någon procent idag. Och sen som sagt, ASML är i princip oförändrad på nyheten. Det här leder oss in på nästa ämne, Elin Wiker, och det är rapportperioden som har smygstartat, men man får väl ändå säga att den kickar igång ordentligt från och med imorgon. Vad skulle du säga att förväntansbilden är inför Q3? Jag tycker förväntansbilden just nu är ganska förlåtande. Vi accepterar att 2025 är ett förlorat år men har höga förhoppningar på 2026 och 2027. Det blir spännande att se om bolagen kommer bekräfta dem eller dementera dem. Jag hörde en person igår som sa att de kommer inte gynnas av varken eller. De kommer bara säga att det ser ut som det har gjort hittills för att man helt enkelt inte är helt säker än på hur det kommer att utveckla sig. Jag antar att det innebär också att det kommer bli ganska försiktiga utsikter eller kanske inte några utsikter alls. Ja, och det hade varit väldigt överraskande om vi får starka utsikter. Vi har ju till exempel Volvo som kommer på fredag som också brukar då prata inför 2026 och vad man tror. Så att, ja, vi får se vad som händer där. Vilka rapporter ser du mest framåt? Ja, imorgon så har vi ju ABB, Nordea, Kinnevik, så att det blir spännande att se. Det är väldigt många olika typer av rapporter. Vi har väl Investor också där. Så det ser jag fram emot att se hur mår både konjunkturen i form av industrin men också i form av bank. Sen så har vi ju fredag är ju riktigt kul. Då har vi Avanza och Volvo och sen så har vi även Norion. Men det som är extra kul är faktiskt att vi har en av våra 3 monstersändningar för den här rapportperioden som sätter igång redan klockan 07.00 här i studion. Berätta lite mer om upplägget för det och vad tittarna kan förvänta sig. De kan förvänta sig att få reda på allt de vill och borde inför att börsen öppnar. Vi tar emot rapporterna tillsammans. På fredag så har vi Anders Hägerstrand, vi har Gabriel Mellqvist, vi har Martin Blomgren, vi har Daniel McPhee och vi har Andreas Brock. Så att jag tror att man kommer få väldigt skarpa analyser av det vi helt enkelt ser i då Volvos rapport och hur vi ska läsa den samtidigt som också Avanza då. Och vi har även intervjuer med Avanza och Norion. Mycket, mycket spännande. En kort uppdatering. ASML nu oförändrad. Emilshus upp nästan 7%. Jag ska också nämna att Nibe är upp ordentligt idag. Jag tror att det är en rekommendationshöjning från Pareto om inte jag är helt ute och cyklar från behåll till köp. Kul för värmepumpstillverkarna Nibe. Vi ska också nämna att vi har fått lite statistik från Kina den här morgonen. KPI minus 0,3 i september, PPI minus 2,3%. Får väl ändå sägas vara fortsatt ganska svagt. Vi får också lite statistik från EMU senare i eftermiddag. Det är industriproduktion och USA kommer Empire Manufacturing 14.30. Det är det för dagens börsfrukost. Börsfrukost är givetvis tillbaka imorgon igen 8.55. Men redan idag fortsätter Gabriel sitt turnerande runt om i Sverige och är kvar i Göteborg. Sänder börslunch med en trio gäster. Det är Fredrik Karlsson från Karlsson Norén. Det placeras plats i tredje. Johanna Hultrench och Ola Serneke. Det får ni absolut inte missa klockan 11.45. Elin Wiker, stort tack. Sitta med er den här morgonen och ha en underbar dag. Vi ses.